Det finns ju massa olika sätt att ta sig till audition på. Man kan ju bland annat åka tåg. Det har Harissa gjort. Ja, ja, det var härligt. Ja. Hur mår du? Jag mår faktiskt jättebra. Ja. Mm. När man åker så här och liksom ska resa till en annan stad för att gå på audition, hur länge håller man på att packa? Jag tänker kläder och sånt. Ja, men man tänker ändå hela tiden, har jag glömt någonting, det jag har planerat, det måste jag... Sen har jag med mig mitt barn också. Ska du stötta mamma? Ska du heja, heja, heja? Ska du heja, heja, heja? Vem ska ta hand om barnen nu? Det är min kompis och ni på Idol. Ja. Oj! Nej, men hallå, välkommen. Tack så mycket. Vilken jäkla charmig front. Tack. Alltså, den här Madonna. Ja, eller det hur? Det är så charmigt. Det är bra att jag faktiskt inte fixar sån här tandställning. Men du, jag känner igen dig, fast jag kan inte göra det heller. Varför känner jag igen dig? Det är någonting med just den här lilla... Nej, det kan jag inte göra. Ja, vi tyckte jag kände igen dig. Välkommen, sätt dig ner, slå ner. Ta en kopp kaffe, höll jag på att säga. Ja, det gör jag då. Vad heter fröken? Jag heter Harissa. Harissa? Ja. Alltså, vänta ett tag. För det första är det så här. Vi backar. Nej, lurar inte. Nej, vi backar hela bandet. Vi lurar inte. Jag känner igen dig och du har varit här förut. Men det måste vara 5-6 år sedan. Eller 7 eller... Det var 9 år sedan. And I never dreamed that I need somebody like you. Hur gick det för 9 år sedan? Gick du vidare till slutaudition när jag kom? Ja, det gjorde jag. Jag gick inte vidare till kvalet. Nej. Men du är också kanske bättre nu. Ja, men vi får väl se det. Vad ska du köra på lillgitarren? Jag tänkte köra min egen liten kort version av låten Drunken Love. Mm. Mm. Men vi kör. Ja, ja, gud ja. Mm. I've been drinking. I get filthy when the liquor get into me. I've been thinking. Why can't I keep my fingers off it, baby? I want you. Oh, drunk in love. We be all night in love. In love. Harissa. Tack. Det som är då tanken till exempel hos mig är att det finns många som har imponerat mycket, mycket mer med sin både sång och teknik. Mm. Men du är en av de få som har haft någon riktigt, riktigt stark närvaro och personlighet. Och du har ett speciell energi. Väldigt sensuell. Ja, men det är också... På riktigt. Ja, det är något, ja, utan att vara påträngande hos vissa konstiga personer som gör det här. Ja, men väldigt naturlig, äkta närvaro. Är ni säkra eller osäkra? Jag är säker. Nej, men jag är inne på samma spår som dig, Alex. Du väcker en nyfikenhet, liksom. Jag bara känner det nu. Ja. Lite galet på ett sätt, men ja. För mig är det inte det minsta galet. Jag känner att jag skulle göra ett artistiskt och konstnärligt... misstag mig inte, sa jag. Så för mig är det jag. Ja, bra. Wow, nice. Det är väl jag som ska bestämma hennes. Ja. Ja, vad ska vi säga? Nej, men... Nej, jag kommer rösta. Ja, ja. Du får ja. Två till ja. Tack. Wow. Jag skulle inte gråta faktiskt. Jo. Det får man. Vad roligt, hur mår du? Okay.